Jens Liljestrand skriver en mycket bra krönika i Expressen idag med många viktiga poänger. Jag skulle vilja problematisera en bisats som råkade bli rubriksättarens val. Tänk om kvinnor i hijab hade dödat isbjörnarna. De länder som utsätter klimatet för mest påfrestning per capita finns i arabvärlden. Där är religionen islam, där bär kvinnor hijab. Där eldar man hellre olja än använder solenergi eller kärnkraft. Samma länder är också starka patriarkat. Där studerar inte kvinnor. Där driver inte kvinnor företag i energibranschen. Där går kvinnor knappt ut om det inte handlar om att skaffa föda åt familjen. Så delar man upp demografin i både kön och religion så är muslimska kvinnor föredömliga. Men är det verkligen så här vi vill ha det? Till och med i Sverige så har kvinnor som lever i patriarkala strukturer svårt att skaffa sig utbildning och jobb. Sysslorna i hemmet tar upp för mycket tid. Datorn kanske inte blir ledig förrän alla barn i hushållet sover. Det är ofta som man kommer till skolan dagen efter med undermåligt gjorda läxor. Så vår planet må vara döende, men mer kvinnoförtryck är inte den bästa lösningen på problemet, även om förtryckta kvinnor gör lågt klimatavtryck.